Mina böcker blev ju, min första roman, Det som ska sonas, den blev ju kallad en deckare och jag fick också pris från Deckarakademin när den kom ut. Jag tänkte aldrig själv på den som en deckare när jag skrev boken, utan mer om en berättelse om en man som söker sina rötter. Den utspelar sig ju i Tomelilla där jag själv har vuxit upp, en grå ort på Österlen. Och det gör också den här nya Mike Larssons rymliga hjärta. Och country noir, det var först när min första bok kom ut i Italien som italienska journalister började skriva om att det här var Swedish country noir. Och då visste jag inte ens vad det här var för någonting. Men jag googlade lite och så kom jag fram till, upptäckte jag då att det här var en genre som skapades i USA i mitten på 90-talet. Det är liksom historier som utspelar sig i amerikanskt hillbillyland och med mycket skuggor och mysterier och mycket svärta i berättelserna. Och jag kände ju genast att det passade väldigt bra som stämpel, eller vad man ska säga, som kategorisering på mina böcker. Det är Swedish country noir. Det som ska sonas handlar ju om en man, en journalist, Konrad, som har varit med om en trauma och som återvänder till Tomelilla på den skånska landsbygden för att söka svar på gåtan vad som hände med hans mamma. Hans biologiska mamma, en polsk kvinna som heter Agnes, som försvann när Konrad var en liten pojke. Och i den här historien så finns liksom rasism och främlingsfientlighet som en slags underton i hela berättelsen, och Sverigedemokraterna spelar också en roll i den boken. Samma stämningar kan man säga finns också i min senaste bok, Mike Larssons Rymliga hjärta.